Och föreningen har funnits i 2 år. Vi har trampat ut barnskorna, tänkte jag säga. I en förening så är det ju mycket papperslyftande. Det är protokoll hit och dit och det är ikryssning av rutor i ansökningsblanketter till landsting. Inte så mycket glamour kanske. Men vi i föreningen, vi har ändå börjat att förverkliga en hel del idéer. För idéer, det har vi ingen brist på. Och det vore ju hemskt om det var på det viset. Ni vet säkert flera som sitter här att vi har en seminarieverksamhet. Vi har såna här offentliga föredrag som vi har hållit flera stycken. Och det kommer vi att fortsätta med. Och till hösten blir det ett intressant sånt som kommer att handla om det litterära dagbokskrivandet. Vi har ett positivt och givande samarbete med vårt regionbibliotek som vi uppskattar väldigt mycket. Och det fortsätter också naturligtvis. Föreningen är nu remissinstans till landstingets kulturplan som vi ska sätta tänderna i och ge ett svar på. Det är den som täcker 2019-2022. Och det svaret det ska vi in med innan 1 juli här. Så att vi har mycket att göra nu, fast det är så här härligt väder. I höst, den 15-16 september, så står föreningen förhoppningsvis värdar för en träff, ett erfarenhetsutbyte. Med deltagare från Luleå i norr till Lund i söder som har preliminärt anmält sig till det här. Det är litteraturcentra, det är föreningar som vår egen och det är litterära sällskap av olika slag. För det är så att det inte bara vi här i Dalarna som tycker att litteraturen måste lyftas och litteraturen måste stöttas och litteraturens aktuella frågor måste få ta plats. Det är faktiskt en liten rörelse på gång i landet, även om den är vardande och det tror jag uttrycker mycket av situationen för litteraturen. Så det här är väldigt positivt. Vi hoppas att kunna hålla den här konferensen under en helg på Brunnsvik faktiskt. Vi får se om det blir möjligt. Men intresset är väldigt stort och vi vet nu att det kommer att bli av för att det finns tillräckligt många anmälningar. Det ser vi fram emot. En förening behöver visioner också, inte bara sitta med en massa papper och blanketter som jag sa förut. Och vi har en hel radda idéer och förslag på kommande seminarier som sitter instoppade i min dator. Kanske vill vi jobba för en lokal litteraturscen här i Dalarna så småningom, vi får se. Kanske vill vi bjuda på tårta på biblioteken när kartongerna med kulturrådsböckerna anländer till filialerna. Ja. Vår egen förening den uppstod just genom en vision. Det var jag som skrev i en artikel i DD och nämnde ett litteraturens hus i Dalarna. Det skulle behövas idag. Och nu har vi faktiskt en sån förening här. Det går att åstadkomma något och det går att roligt med vad gör vi också. Det får vi inte glömma. Men vi ska fortsätta att arbeta både med våra blanketter och med våra visioner. Och vi ska arbeta planmässigt och ta det i den takt som vi har kapacitet till. Så att den här föreningen håller och inte blir en dagslända. Varför? Jo. För att ett samhälle där litteraturen knuffas undan riskerar att bli ett inhumant och till och med ett farligt samhälle. För litteratur öppnar människors sinnen och gör oss mer empatiska. Det ökar förståelsen för våra medmänniskor, för andra sätt att leva, för andra kulturer. Litteraturen öppnar portar och är sant humanistisk och det förtjänas att sägas med hög röst idag och kanske särskilt här i Dalarna. Ja, jag tänkte avsluta med att vi måste ju alltid påminna oss om att det är litteratur vi håller på med. Så i styrelsen när vi har möten då försöker vi regelbundet att läsa en dikt eller läsa någonting. Ur en bok. Och nu tänkte jag läsa lite ur en av mina favoritförfattare, Orhan Pamuk.
tankar om romanen. När vi läser en roman ägnar vi inte vår mesta energi åt att bedöma texten som helhet eller att förstå den logiskt, utan att omforma den till klara och detaljerade bilder i medvetandet och själva ta plats i detta galleri av bilder medan vi öppnar våra sinnen för alla dess intryck. Hoppet om att finna en kärna uppmuntrar oss sålunda att vara mentalt och känslomässigt öppna, att använda vår fantasi med hopp och optimism. Tack. Varsågod. Ja, innan Anneli börjar prata så ska jag bara säga några ord om den här platsen som vi befinner oss på och om programmet. Den här vackra byggnaden den invigdes på tacksägelsedagen 1928 av den framlidne biskopen Ernst Billing. Det framgår av den här lilla skriften som finns som församlingshem. Huset är 90 år gammalt och med rättviksmärkmått så är det alltså en sprillans ny. Sjön som ni skymtade på vägen hit, den är ju 360 miljoner år gammal. Och kyrkan är äldsta delarna av kyrkan är från 1200-talet. Man går in där i kyrkan så ser man en mörk skugga på väggen som markerar den ursprungliga takhöjden. Och orten fick sitt verkliga utsving omkring år 1900 när konerna här började åka hit och jaga björn och förlusta sig på olika sätt. Det fanns ett par jättelika träd här i den tiden, men de har brunnit ner. Och då har vi har Classic Carp som är en stor äldre. Jag rekommenderar en långbricka, väldigt vacker. Sen drygt 600 meter lång promenad som är väldigt spektakulär. Och jag är väldigt glad att ni är här. Det var ju svårt att tro med tanke på det underbara vädret. Jag var här senast i juli och då var det inte lika varmt. Då skulle jag och mina närmaste lyssna på Lale i Dalhalla. Min släkt är ju från Malung och vi har ett släkthus där. Och min mamma är född i Malung. Så att jag blir alltid glad när jag får en inbjudan till Dalhalla. Och jag tänkte på det här med att det har bildats ett litteraturens hus i Dalarna. Då minns jag hur någon försökte dra igång ett litteraturens hus i Stockholm och fick nej. Så det finns inget, men det finns i Dalarna. Det är lite spännande. Temat att jag skulle prata om litteratur som konst, då fick jag lite stora skälband. Det är som att stå vid havet och titta ut mot horisonten och tänka liksom, oj vad ska jag fästa blicken. Men ju mer jag började tänka på det så började röra sig en del frågor in i mitt huvud. Litteratur som konst, vad är det egentligen? Vad kännetecknar litterär konst? Och vem definierar vad som är konst egentligen? Så lite grann kring de frågorna kommer mitt föredrag uppehålla sig vid. Hör ni mig lyckligt nu då? Mm. Och det här är ju helt, som jag åker runt och pratar om mina egna böcker. Jag har skrivit fyra romaner och sakprosa dessförinnan. Då blir det så till slut att jag kan prata helt fritt. Nu är det här ett helt färskt föredrag, så nu finns det ut med att jag passar med papper. Jag skriver litteraturkritik i Aftonbladet och i Sydsvenskan. Dessutom är jag då en författare. Och jag måste säga att mina ambitioner är konstnärliga. Så att i princip varje dag så ställer jag mig frågan, är det här konst? Så inte undra på att min yrkestillvaro ofta ger en känsla av svindel, att befinna sig i ett gungfly. För här finns inga skyddsräcken i form av mallar och regler. Det här att vara både kritiker och författare, det är ju ganska motsägelsefullt. Men det är ju väldigt vanligt, det finns ju en lång tradition att författare dömer sina kollegor och samtidigt blir utsatt för och blir bedömd av andra. Och det kanske inte är så konstigt att författare skriver kritik i och för sig. Eftersom man kan hantverket
Och vi vet hur svårt det kan vara att åstadkomma ett språk som ser mycket enkelt ut. Och när Lena Kallenberg hörde av sig, då satt jag och arbetade med en essä som, om det nu blir godkänd, jag har precis skickat in manuset, ska komma på Norstedts förlag. Det är mitt förlag där mina romaner kommer ut. Och jag var lite tveksam om jag skulle skriva den där essän om hur det är att leva som kritiker och författare, alltså var offer och böder i samma person. Men sen en morgon så hörde jag på Vetenskapsradion att de hade funnit en orm med två huvuden. Det var någonstans i Kalifornien, den här tvåhövdade snoken. Och då såg jag framför mig en bild för min yrkestillvaro. Där har vi då ena ormhuvudet som kan liksom släcka ut allt självförtroende hos en kollega. Och sen det andra huvudet som kan bli utsatt och bli alldeles förtvivlad. Men samtidigt då i sitt värv, i sitt skrivande, andra människor. Och just nu vet vi att den här autofiktiva trenden pågår. Där människor skriver om sina föräldrar och skriver om sina partners och sina barn. Och verkligen klär av dem offentligt. Så att båda de här yrkespositionerna är enligt många ganska suspekta. Och när jag fick frågan, då var mitt delkapitel hette Läsare mot vind. Så tänkte jag, men då kan vi ta det till rubriken Läsare mot vind. För det var så, vi flyttade från Dalarna ner till Skåne när min mamma hade träffat en skåning. Och där hamnade jag på landsbygden utanför Trelleborg och det blåste utav helvete. Jag minns min uppväxt där från 10 års ålder till att jag kippade efter andan i motvind. Men den här motvinden har också en annan betydelse. Nämligen att det kan kännas som man försöker kippa efter andan i motvind när man försöker bli litteraturkritiker och författare när ens föräldrar inte har gått gymnasiet. De är inte akademiker. I den här lilla byn så fanns det en biblioteksfilial till källaren på ålderdomshemmet som det hette då. Och den var öppet 2 dagar i veckan. Och där satt jag och läste från A till Ö och var så intresserad så att bibliotekarien till slut sa: städerskan av den här biblioteksfilialen har slutat. Kan du tänka dig att ta över hennes jobb? Och jag blev alldeles... Jag trodde inte det var sant. Hon hade verkligen sett mig och hon förstod att om jag blir städerska där och får den nyckeln i handen, då kan jag sitta där på biblioteket och läsa även när det är stängt. Och jag var ju inte utan böcker hemma därför att min mamma som jobbade först som kallskänka och sen... Och hon kokerska och sen jobbade hon i hemtjänsten. Hon samlade på böcker. Så jag är uppvuxen med böcker och föräldrar med kulturellt intresse. Och för mig är den litterära konsten för så mycket olika saker. Men en sak som litteraturen har inneburit för mig, det är tröst. Jag fann tröst i de här fiktiva världarna. I den där blåsten. Alltså på Söderslätt så pratar folk en skånska som ingen utomstående begriper ett ord av. Ungefär som när jag tar med någon till Malung och mina släktingar går igång på malungsmål. Ingen förstår ett ord. Så var det att gå omkring där i Söderslätt. Och där, men då hade jag då litteraturen och där hittar man de här svåra livsfrågorna som kan vara svårt att tala med föräldrar om eller ett syskon eller en partner eller inte ens en närmaste vän kanske man vill tala om vissa saker. Men det pågår i litteraturen. Vilket gör att läser man så känner man sig mindre ensam.
Jag vet ingen smärta som inte konsten kan lindra, skriver den brittiska författaren Jeanette Winterson i sin essäsamling Konst, essäer om extas och skamlöshet. Jag var i 10-årsåldern när jag frågade min mamma, finns det något jobb där man kan ligga på sängen och läsa böcker? Och då sa hon, nej Anneli, jag är ledsen med sådant jobb finns inte. Men du har ju ett sånt jobb som litteraturkritiker så ligger och läser böcker mest hela dagarna. Jag läser bäst liggande för jag tycker liksom att då öppnar, någonting öppnar sig för orden och för de här världarna som jag kliver in i när jag ligger. Och vad är då litteratur som konst? Det frågar jag mig när jag ligger där. Och jag har inga färdiga teorier som någon mall när jag läser, utan jag försöker ta reda på vad vill den här författaren? Vad är författarens idé? Och vissa författare säger att det är inte bra att ha idéer för det blir bara dålig litteratur. Man ska skriva bara helt fritt och se var man hamnar. Men det är ju också en idé, vill jag hävda. Och så att jag försöker ta reda på det. Vad är idén? Och sen har författaren lyckats genomföra sin idé. Och hur har författaren gått tillväga? Först läser jag helt så här, som om jag läste boken på någon semester och försöker ta till mig allt så där väldigt ogarderat. Så läser jag en gång till med en penna och liksom brottar ner texten. Och med det här med idéer då, om jag kommer på att författaren har tänkt skriva en satir över folkhemmet, då gäller det att se hur har författaren gått tillväga och har hon, han lyckats med sitt uppdrag. Nu har jag inte läst Lena Anderssons roman ännu, men jag ser väldigt mycket fram emot den nya som handlar om folkhemsbygget. Och om någon har skrivit om The Lost Generation, alltså en generationsroman om unga människor som inte finner någon mening i tillvaron. De dricker för mycket eller kanske drogar sig med sociala medier. Då frågar jag, fungerar det här? Har författaren lyckats? Och jag tycker att Isabelle Ståhl med sin debutroman Just nu är jag här lyckades komma åt någonting om hur det är att vara ung och vilse i en värld där perfektionism har högsta värde. Det personliga anslaget är det man letar efter hos en konstnär. Och för min del tycker jag att man ofta märker ifall en konstnär eller en författare skriver om någonting som berör dem på djupet, något själsligt sår. De flesta stora konstnärer skriver ju om samma sak hela tiden. Det är samma tema med lite skilda. De sätter ljuset från lite olika håll och så. För att det är det här som kommer, det här som bearbetas. Nu såg jag att du hade en t-shirt med Franz Kafka där. Så nu ska jag citera vad Kafka skrev i ett brev. En bok ska vara som en yxa för det frusna havet inom oss. Det är såklart svårt att eftersträva originalitet när alla teman återanvänds hela tiden. Men man kan alltid kombinera. Göra lite oväntade så här kombinationer och hoppas på att gå en egen väg. Jag var ganska säker på när jag skrev den här boken som hundarna i Lafayette Park. Att jag skulle vara ensam om att skriva om en arg kvinna på sörmländska landsbygden som samlar på omkomna arbetare och sen finner livsmod när hon börjar fördjupa sig i Angela Davis och Svarta pantrarna. Och jag fick rätt, jag var ganska ensam om det. Författare som däremot väljer att skriva om en medelklassfamilj i djup kris, de går sannolikt inte ensamma. Om man inte vill springa efter samma hare som alla andra författare så finns det väldigt gott om miljöer och människor som knappt blir skildrade i litteraturen. Ofta är det arbetarklass och ofta är det då arbetarklassens kvinnor.
Jag skiljer dem alltid som läsande och reflekterande, för så känner jag arbetarklassens kvinnor. Tyvärr är det sällan den personligheten som de tilldelas i fiktionen när man ser på film eller läser böcker och tv-serier och så. Alltså den intellektuella arbetarklassen. Ja, det finns gott om dem, men inte i fiktionen. En undersökning av Katalys visade just nyligen att arbetarklassen, som utgör ungefär 50% av befolkningen, man mätte hur mycket arbetare förekommer i public service TV. 11%, ofta är det reality-tv och docusåpor där man kan skratta åt folk på landsbygden. Eller i Lyxfällan där de spenderar alldeles för mycket pengar på hopplösa saker. Så kan medelklassen förfasa sig. Jag tänker ibland här när jag försöker hitta mitt eget att jag skulle skriva en roman där jag går in i huvudet på en taliban. Är det någon här som har läst någonting, någon intervju eller någon bok eller där en taliban är en människa och inte ett monster? Alltså det vore ju fantastiskt, men det skulle vara lite svårt. För jag tänker att litterär konst undviker stereotyperna. Det förväntade, ni vet, överklassen, alltid självupptagen, girig, iskall om hjärtat. Och ni vet, arbetarklassen är grov, läser inte böcker, är alkoholiserad och rasistisk. Så ser det ut i stereotypen, i fiktionerna. Det är egentligen bara medelklassen som kan vara precis vad som helst. Och varför blir det så tokigt? Jo, det är för att det är medelklassen som skapar konsten, filmen och litteraturen. Det är de som är de konstnärliga utövarna. Och nyligen kom det en undersökning som visade att det blir allt svårare om man inte kommer från sammanhang där man har ett kulturellt kapital eller har reda pengar sparade. Och särskilt gäller det då kvinnor. Jag tänker mig då att konsten kan bli ganska likriktad. Sen kommer vi till språket. Ni alla som sitter här är väl flitiga läsare, kan jag tänka mig. Och ni vet väl när man öppnar en bok och känner att oj, nu är jag inne i någonting där en person verkligen har ansträngt sig. Och där språket, alltså man, det finns en säkerhet i språket och man kan vara trygg som läsare. Man känner igen kvalitet om man är en läsande människa. Lars Norén har skrivit i en av sina dagböcker, den vita, jag kommer inte ihåg vilka år det är, men de här tjocka dagböckerna, så beskriver han hur han läser en aktuell samtidsroman och blir påmind om ett får som han har glömt att klippa. Den romanen kan jag också se framför mig. Ett mycket välklippt får får man säga är Sara Widmans Kärdalen som jag precis läste om. Hon klev fram som författare och gjorde konst av västerbottnisk dialekt. Småjordbrukarnas sociolekt och ett bibliskt språk. Och jag konstaterar att det var mängder av ord som inte finns i min vokabulär. Men det gör ju ingenting, för jag förstod ändå att det gav färg och klang. Att skriva litterär konst är ett sökande bortom slitet samtidstugg. Utplåna fraserna, sa den österrikiska författaren Ingeborg Backman. De har kommit ut en samling av hennes föreläsningar, tal och lite valda texter. Utplåna fraserna. En författare måste utplåna fraserna. Och om det skulle finnas verk också från vår tid som kommer att stå sig, då är det sådana utan fraser. Och jag tänker på vår tids fraser,
På borgerliga ledarsidor så använder man ofta ordet offerkofta om människor som vittnar om rasism, sexism eller någon som påtalar en orättfärdig fördelning av samhällsresurser. De gör sig själva till offer, får de heta. Just det där offerkofta ska man undvika, tycker jag, om man vill räkna sig till en litterär konstnär. Och sen så har vi då politikerna som säger vi tar ansvar, vi tar ansvar, vi tar ansvar. Särskilt de som absolut inte tar någon ansvar säger det här om och om igen. Och vi har ordning och reda. Allt det där. Ett fint ord som jag använde mycket tidigare, alltså utanförskap, går ju heller inte att använda längre för att det är ju politiskt belastat. Alla yrkeskår, skrån har ju sina fraser naturligtvis. Och det är ju en plåga för en kritiker om man ska skriva någonting, man har läst något fantastiskt bra. Och sen så har man de här fraserna, det här mästerligt och det är helt omöjligt att hitta de där adjektiven som inte är utslitna. Det är svårt att undvika flosklarna. Och ibland kanske man kan använda dem ifall man just vill visa på hur floskelöst ett språk kan vara. Kristina Lund är bra på det, Sonja Åkesson var väldigt bra på det. Tiden spelar en viktig roll när vi bedömer ett litterärt verk. Ingeborg Backman skriver att under vår levnad ändrar vi inte sällan vår uppfattning om en författare flera gånger om. Som 20-åring avfärdade honom, hon skriver regelbundet honom här, det är ju liksom, hon dog väl 1970, författaren var ju han på den tiden. Vid 30 upptäcker vi hans storhet och efter ytterligare 10 år har vårt intresse för honom svalnat, än så har vi börjat ansatsättas av nya tider. Konstnärligt värde svänger genom tiderna. När kvinnorna på 70-talet skrev självbiografiskt så kallades det nedsättande för bekännelselitteratur. Kerstin Thorvall och Agneta Klingspor och några till fick utstå mycket nedsättande ord. Och idag skriver Karl-Ove Knausgård stor konst och även Lars Norén när de skriver egentligen i samma anda som kvinnorna på 70-talet. Strindberg var ju upphöjd i sin tid, men tongivande kritiker skrev då att nej, den där Strindberg kommer inte att räknas för eftervärlden. Han är alldeles för snabb och hetsig och lite ytlig sådär och kunde bemöda sig mer med språket och så. Nej, han kommer inte att stå tidens fall där. Och Strindberg hamnar ju inte i akademin. Och det gjorde ju inte Sara Lidman heller. De som är väldigt politiska hamnar inte där. Så vad är då litterär kvalitet? Det man kan komma fram till att det är något flytande. Jag har själv suttit i prisjurier och stipendiesammanhang under mitt yrkesverksamma liv och blivit varse att mer än vad ledamöterna vill erkänna handlar det om tycke och smak och identifikation. Vi vet statistiskt att män värderar manliga författare högre än kvinnliga. Vi vet att västerländskt orienterade litterära bedömare tenderar att glömma att världslitteraturen är betydligt större än så. Bedömare med medelklassbakgrund tenderar att värdera litteratur som skildrar medelklassens villkor högst. Och ska vi orka läsa ännu en roman om en familj som flyr över bergen och blir lurad av en smugglare och till slut hamnar i ett iskallt Sverige? Och har vi inte fått nog av finska arbetarfamiljer som dricker för mycket? Vi har ju redan 3 i den svenska litteraturhistorien. Nej, låt oss läsa den miljonte romanen om en medelklassfamilj som genomgår en skilsmässa, för att där kan det hända spännande saker. Jag minns när jag, en sommar när jag låg i mitt torg på bryggan och läste. Då kom min granne som jag tycker mycket om. Han läser väldigt mycket. Och han började diskutera Kerstin Ekman som jag håller oerhört högt.
Han hade inte läst henne. Det lockade honom inte. Det var de här kvinnovärldarna som han inte riktigt tittade in i. Nähä, sa jag. Och så frågade han, vad läser du? Jo, jag är alldeles uppslukad av den här romanen av Tony Samuelsson. Den heter Seymour och handlar om löparesset Gunder Hägg. Sydsvenskan gjorde statistik på hur kvinnliga kritiker röstade jämfört med männen i den här traditionen att i slutet av året så ska man skriva de tre bästa böckerna, så trycker kultursidan det. Det visade sig att män valde män och kvinnor valde hälften hälften. Och där tycker jag att Eva-Vitt Brattström har rätt när hon kallar det för halvbildning. De litterära män som inte läser kvinnors författarskap, kan de verkligen vara helbildade? Litterär konst värnar gåtan, tycker jag. Personligen har jag svårt när jag skriver för den allvetande berättaren. Jag tycker att jag har haft nog i mitt liv med dominanta röster som talar om för mig vad jag ska göra. Så jag undviker den allvetande berättaren. Och istället försöker jag skildra vad folk tänker och vad de gör och vad som händer i ett rum. För jag känner mig, jag känner mig utanför när en allvetande berättare säger ut precis allt. När författaren skriver, nu är Lena ledsen för att Iris har sårat henne genom att säga att hennes hund är ful. Och vad finns kvar för mig där? Men hade någon skapat en scen där liksom Iris säger vad ful han är och sen så kan man visa med kroppsspråk hur ledsen Lena blev. Då får läsaren syn på detta av egen maskin. Jag tror att det här citatet av Orhan Pamuk tog också upp det. Att göra läsaren medskapande. Ibland när jag är på bibliotek så har jag fått höra flera gånger, dina slut är väldigt slarviga, säger man då. Och sen är det något jag skriver om många gånger så är det sluten. Men jag försöker göra dem öppna. Min debutroman handlade om Ellen Key. Hon hade en hushållerska som heter Malin Blomsterberg. Och Malin Blomsterberg, hon hade någon soppa på spisen och sen tog hon på sig sin kappa och så gick hon ut från Ellen Keys hem på strand och sen återkom hon inte. Och man letar och letar efter Malin Blomsterberg och hon hade hoppat i vatten. Hon hade ju tagit sitt liv. Och jag slutar romanen när hon tar på sig kappan och kliver ut. Och då säger någon läsare så här, men drog hon iväg till sina släktingar? Hon vill inte vara hushållerska längre och så där. Nej, det var inte riktigt så. Men jag vill ha det där öppna, att man kunde få associera själv vad som hände med Malin Blomsterberg. Nu ska vi se här. Det här med att skriva ett nytt föredrag och tiden. Jag tror att jag ska hoppa över ett avsnitt här. Annars så kommer ett kaffe att dröja. Lite kort så tycker jag för min del att konsten ska berätta något sant om mänskligheten. Inte något förebildligt. Man måste inte skildra rediga och raska kvinnor som klarar skivan i alla väder. Utan man kanske hellre vill ibland kliva in hos en kvinna som inte klarar skivan och fullständigt faller igenom. Det kanske är en sanning. För min del har jag då och då kommit i kontakt med litteratur som jag tycker inte om dem. Jag tycker att de är avskyvärda, de här böckerna. Och ändå måste jag framhålla dem som mycket, mycket bra litteratur. Och det är till exempel Michel Houellebecqs Elementarpartiklarna som är en riktigt otäck och ruskig bok
Är det någon som har läst den? Ja. Ja. Och sen märker jag efterhand att jag gjorde enormt intryck av de här två männen, de här två bröderna. En är hedonist och sexmissbrukare och den andra väljer en asexuell väg och jobbar bara med huvudet och forskning. Och det finns en syn på kvinnor i den där romanen som är helt förfärlig. Så alla kvinnor är 40, de tar sitt liv. Så de har ingenting i det samhället att göra för att de är inte intressanta längre. Och det var en jäkla otäck bok som jag inte tyckte om. Och samtidigt så är det en av de böckerna som är i mitt huvud återkommer till ständigt. Och då måste det ju vara bra litteratur. Väldigt bra skriven då. Ja, vad kommer vi fram till? Att vi ska läsa och tänka själva när vi ska värdera litterära mästare. Svenska Akademin väljer sina. Litterära forskare väljer sina. Dagens Nyheter och Svenska Dagbladets listor på bäst just nu är sällan de författare som premieras av juryn för Stig Sjödin-priset eller Ivar Lo-priset. Men jag vill ändå tro att när någonting står ut som något riktigt bra, då märker i princip alla det. Jag tänkte det när jag läste recensionerna på Mirja Unges senaste roman som jag ännu inte har läst. Och hon har ju ett språk som är väldigt, väldigt mycket hon. De som har läst Mirja Unge skulle liksom, utan att ha sett namnet, gissa på en text av henne att det faktiskt är hon. Tänker på Bo Widerberg och hans definition på bra film. Jag tänker på det när det gäller litteraturen också. Liv till varje pris. Det här är ju fasan när man skriver. Försöker skriva konstnärligt med ambitioner. Och texten blir så här knotig och stum. Man knackar på och knackar på. Ingen är hemma. Det är ingen som svarar. Liksom. Och då är det bara att lägga undan texten. Du måste vara där, säger Sara Lidman. Hela tiden så måste du vara där. Och hon menar att läsaren märker om det är något pliktskyldigt och något som har skrivit fort medan man har tittat på klockan. Och så tålamodet är författarens bästa arbetsredskap. Nu är jag i slutfasen här. Jo, när jag själv läser så försöker jag läsa objektivt. Jag vill tro att jag kan se värdet i roman skriven av en person från övre medelklassen och som skildrar övre medelklassen om den håller hög konstnärlig halt. Men jag kan inte sticka under stol med att jag kan känna något alldeles särskilt för arbetarskildringen på hög litterär nivå. För den här identifikatoriska kraften, den kan inte överskattas. Många män från arbetarklassen har inspirerats av Ulf Lundells prosa och musik. Och kvinnor fick råg i ryggen av feministisk 70-talslitteratur. Och det är inte en slump att jag skrev en biografi över Elsie Johansson. För hennes berättelser om Nancy påminner mig om min mormors liv och min mammas liv. Och delvis mitt eget, fast jag växte upp i välfärdsfärg. Vad ska vi med litterär konst? Jag frågade en närstående som undervisar nyanlända i svenska som andraspråk. Och han är noga med att det ska vara skönlitteratur av hög kvalitet. Eleverna får läsa, lyssna och diskutera. Och det kan vara en dikt av Bruno K. Öje som de får skriva vidare utifrån. Eller en roman av Annika Thor. Litteraturen för dem kan vara ha samma funktion som för mig när jag gick där i bilen. Och kanske ännu mer än tröst. De lever i en väldigt pressad tillvaro med mycket, mycket oro för föräldrar, svåra minnen
Och att få den här, kliva in i en fantasivärld, det är en helt annan värld. Och släppa det där andra kan vara ovärderligt. Men det kan också handla om att man lär sig någonting om en annan kultur. Jag tog väl Lauren Palme upp också. För de här människorna kommer ju från kulturer som fungerar på en väldigt annorlunda kultur jämfört med vår. Vid ett tillfälle så läste de Ninni Holmqvists novellsamling Kostym som har ett sketema. Och många i gruppen tyckte att det var ganska jobbigt. Och då tänker jag på den här litteraturen som chock, som elementarpartiklarna var för mig. Att det kan vara bra att bli omskakad. Litteraturen kan ju också vittna. De som har suttit, eller de som har erfarenhet av förvrinta, som har ju vittnat i stor art av skönlitteratur. Primo Levi och Ingrid Kertész. Och nyligen satt jag i juryn för kommunalarbetaren. De utlyste en novellpristävling och de fick in väldigt många noveller. Jag minns inte om det var 150 noveller, och av dem så var kanske 22 av riktigt bra kvalitet. Och där kan man också tala om att vittna. Det var många som skildrade förskolor. De var en heltidsanställd på 21 barn. Det var, de hämtade andan på toaletten. Och den ljudnivån var... Någon hade skildrat det som ett körverk och hur de sen fick tinnitus av detta. En berättade att han hade nattjour på ett boende för ensamkommande och hade inte betalt. Han fick betalt ifall det hände någonting. Så han bodde här på den här anläggningen. Om inget hände så fick inte han betalt. Alltså han sov där på nätterna. Så hur skulle vi få veta detta om inte litteraturen hade vittnat? Och då tänker jag på Christian Lundbergs Dagen. Vi har inte fått veta hur det gick till där, den här arbetsplatsen i Malmöhamn som han hamnade på av en slump för att han hade skatteskulder och var den enda personen med svenska rötter i det där sammanhanget. Kunde då den romanen förändra världen? Jag hörde av mig till Christian Lundberg som fick arbeta något bättre i jorden efter att jag hade vittnat. Han svarade mycket kort och koncist. Nej, sämre. Så det är som på Ivar Los tid. Han som lyckades förändra samhället. Hans skrivande ledde till att statssystemet avskaffades. Och vård för äldre förändrades och så vidare. Det är en annan tid. Men den här jorden hade naturligtvis inte nått ut om inte det också var liksom en konstnärlig fullträff av Christian Lundberg där allting verkligen stämde språkligt och med temat där. Så nu tänkte jag avsluta och läsa ett kort stycke av Elisabeth Runell. Det här är hennes Skrivandets sinne. Och den läser jag i varje gång som en... Jag får komma in i ett sorts tänkande. Varje gång jag ska skriva något skönlitterärt så läser jag den här boken som jag tycker är väldigt bra. Det här har mitt arbete med skrivandet lärt upp mig. Jag vet att om en text ska bära och hålla måste skrivandet av den ned i varje detalj och enskildhet vara ett kärleksarbete. Att allt i den konstnärliga processen handlar om en innerlig yttersta koncentration där ingenting är överordnat eller underordnat. Stavelse, ord, meningar, stycken, allt måste vara genomströmmat av samma kompromisslösa formvilja, samma noggrannhet och omsorg. Detta är grundläggande i allt skapande arbete och borde gälla i samma mån för byggandet av dikter, scenverk och skulpturer som för byggandet av hus
och samhälle. Tack för mig. Jag är litteraturvetare, även fast jag har sysslat med väldigt mycket under väldigt många år till när vi Jonsson. Vad jag litteratur som konst, då vill du prata om. Och det var ju mycket du sa som kan koppla till det här, att definiera litteratur som konst. En av dem sa äkthet, originalitet, de är förenklade väldigt mycket, inte schablon. Man måste någonstans vara äkta och sann, och man måste på något sätt hitta ett eget språk och inte schablon. Eller inte så, någonstans. Ja. Eivind var ju pratade om sånt här ibland, alltså. Han sa att svårigheten alltså, att skriva skönt och det här. Så han, för det första sa han, de är alldeles äkta, så blir det så jäkla sårbart, för att han inte har att säga. Alltså det gör så ont, det var det ena. Och därför sa han, måste jag göra mig bakom historiska masker och sånt där, för att liksom, jag klarar inte av att säga äktheten om jag inte får ljuga. Så det var det ena. Och det andra var det att, alltså, så här, att folk tror att det är huvudpersonerna i mina böcker som liksom är hjältarna. Det enda sättet för mig, sa han, att få fram äktheten, den låter den komma fram i någon skiten bifigur någonstans, för det kan jag klara av. Så du frågar, kan du känna igen det där att problemet med äktighet är att, han sa så här, det blir för privat, så det gör för ont och det är för privat. Så att om jag skulle sätta mig ner och skriva någonting alldeles för nästa kopp, så blir det för första privat, så kommer det se omvärlden. Och för andra kommer det vara för känsligt, så jag kan inte säga det. Då måste jag ljuga därför självlitteratur, och så är det Jonssonska visdomen. För det har fascinerat mig det där med just, vad är detta? Jo, det förstår man ju på ytan vad det är. Jag är sann originell. Men hur klarar man av det? Ja. Nej, men det, alltså, det finns ju olika typer av författare. Ja. Kerstin Thorvar är en och Eivind Jonsson är en annan. Ja. Som att, alltså vissa människor, författare, skapare har inga problem med det privata. De tycker att den stora faran i mänsklighetens värde är att om det privata får bli privat. Och jag pratade intervjuade en gång Vilgot Sjöman. Han sa också det där att för hans del, han vill åt de här tabun som man kallar det för dem. Och så. Men sen finns det de andra som gör omskrivningar och så. De är ju intressanta på sitt sätt. Och även om Eivind Jonsson gör omskrivningar så kan ju liksom litteraturen, du har säkert hittat de här smärtpunkterna ändå liksom. Eller de här motiven och teman som ständigt återkommer för att de var viktiga för honom. Och, visst. Så är det. Men det är ju, ja, det där med förnyade, de tidigare författarna gjorde ju det, egentligen. De tog in ett nytt sätt att skriva och... Ja, men det kan ju bli man ner även där. Här kommer jag underifrån och hjälper dem upp. Det kan ju bli något väldigt sorgligt själv. Det kan ju också bli, det här har vi hört förut, att det blir en genre till förutsägbar. Och det blir ju väldigt farligt. Jo, fast de menar ämnet att liksom... Den som är normen tröttnar ju inte på historier som berättas om normen. Och så. Så att jag härmade normen lite grann. Ja. Men det är klart, allt kan ju bli en kliché och... Och jag tror att konstnärer, i vilken form det är, försöker hitta en form och ett språk bortom det som redan är gjort. Tack så mycket för trevligt föredrag i alla fall. Det var väldigt inspirerande att höra det. Jag måste säga att jag ska tillägga det. Var inte Vilhelm Moberg som sa att man måste ljuga ihop till sanningen? Ja. Och andra sa att roman är inget polisprotokoll. Nej, precis. Men korta sentenser tycker jag är så väldigt underbara att tänka kring. Fråga två, har du med några böcker som du säljer? Ja. Här är